En del har invandrarbakgrund, men det är även många människor som har haft höga befattningar inom näringslivet, men som av olika anledningar har blivit stressade, gått in i den här berömda väggen. Nacken i Karlskrona drar snart igång sin verksamhet och man är i full gång med att ordna lokalerna vid Gullberna Park. I Växjö har macken funnits i 10 år och nu sprider det sig alltså vidare. När jag såg det konceptet så blev jag ju helt frälst i det. Jag har alltid velat liksom hjälpa andra människor. Det behövs i Karlskrona för att det är många människor som står utanför arbetsmarknaden. I vår verksamhet här kan vi hjälpa dem att få igång ett företag. De kanske har en gammal idé, en gammal dröm, och då kan vi hjälpa dem att få igång den här verksamheten.